62-22 eller 62-35. Jag tror träningsfirmor tar i kronor för X timmar hyra av en båt, inklusive förare enligt firma A. Aha, firma A. Har vi firma A. Har vi 2200. Därmed 1600 X. På B så har vi 4000. Därmed 1000 X. Vilken av graferna nedan tillhör firma A respektive firma B motiverar? Vi kan väl titta på fastavgiften då. 4000. Här är det. Då är det 1. Så det här är 1. Och det måste vara den här 2. 2200 som ni ser här. Ja, det här är 2000 ju. Och mer än 2000. Oj. Kommer det ännu mer. Okej, det här är A. B. Bestäm den hyrtid som ger samma kostnad som hos båda firmorna. Den där. Måste vara. Det står här. Ja. Så. Det är svaret 3 timmar. Vill ni bevisa den, motivera den så ni kan använda. De är lika där. Så har vi 2200. Därmed 1600 X är lika med. De är lika ju. 4000. Därmed 1000 X. Så om vi sätter båda led med 1000 X menade jag. Måste skriva X där också. Så den här blir 0. Då har vi, och sen så drar vi båda med 2200. Oj, inte 22 000 väl. Bara 2200. Minus 2200. Så den här är 0. Så har vi 600. X är lika med. Då blir det 0, 0, 8. 1800. Dividera med 600. Dividera med 600. Så ser ni att det är X är lika med 3 timmar. Så svaret är 3 timmar där. Man kan avläsa här. Men man kan också räkna genom att använda funktionerna.